Äteran rinner i denna stad ut i den lite mystiska och lite trolska sjön Åsunden. På dessa bägge broar passerade en gång i tiden rälsbussarna över Äteran. På den vänstra bron gick järnvägen mot Borås och på den högra gick järnvägen mot Falköping men det var många år sedan det. År 1788 kom elden lös i Ulricehamn, den lilla trästaden vid sjön Åsunden. Bogesund, som sedan 1741 bär namn efter Sveriges tidigare drottning Ulrika Eleonora den yngre. Det var en hård brand, som 1788 ödelades så stora delar av staden. Hela tolv gårdar förvandlades till aska. En aska som staden dock snart, likt Fågel Fenix reste sig ur och redan 1790 stod detta rådhus, en skapelse av Ture klart. På den tiden var taket inte brutet utan det var ett sadeltak och det fanns heller inget ovalt okulusfönster. Detta oxöga här över ingången. Sådana detaljer kom till genom Lars Hellman som arkitekt bakom en ombyggnad, som skedde år 1904. En renovering som då återställde väggpanelen till ett mer ursprungligt utseende efter 1800-talets moderniseringar. Det är vackert utsirat med ett förgyllt U, gjort av gips och trappan här är en vacker fritrappa, som ligger framför byggnaden och huset har en pampig stengrund. Och vad vore rådhuset utan sina pilastrar och sin klocka med romerska siffror? Hela huset är verkligen smakfullt och det utstrålar mycket klassicism och sent 1700-tal. En senare renovering vid mitten av 1970-talet återställde en hel del av byggnadens interiör till ett mer ursprungligt utseende. Ursprungligen var den första våningen använt som klassrum och lärarbostad. Under dessa hamn eller Bogesund, som staden då hette, hade fått skola redan år 1597. Det var förresten skola här i huset ända fram till 1868 och husets andra våning var till mitten av 1900-talet säte för rådhusrätten. Vilken tur att rådhuset inte revs på 1950-talet. 1900-talets andra hälft var en tid då många gamla hus i Sverige blev det farligt. Det har varit många verksamheter här i huset, förutom skola och rådhusrätt. När det förra seklet ännu var ungt höll brandkåren till här och fram till början av 1970-talet höll polisen till här och det har även under olika tider funnits boktryckeri, bibliotek, turistbyrå och en mordaffär i huset. Det var innan kommunpolitikerna helt tog över huset det. Tänka till och med självaste Carl Michael Bellman berördes av den stora stadsbranden och ändå var stadsbränder vid denna tid inte så ovanliga, då städernas hus oftast var byggda av trä, bebyggelsen var tät och den öppna elden sprakade i de öppna eldstäderna. När Sten Sture den yngre sårades en bit utanför staden, här ute vid Skottek, i slaget på Åsundens is år 1520, så var varken skolverksamheten eller detta rådhus ens påtänkta. Det var en riktig iskar Sten den yngre, som sårades på Åsundens is och sedan dog på Mälarens is. Nej nu ska vi lämna trästaden här vid Åsunden med buss, här vid den före detta järnvägsstationen, men hade det inte varit ännu trevligare att som förr ta rälsbussen härifrån mot Borås, Falköping eller Landeryd. Det var en annan tid det. Rådhuset är gult och bussen är blå, men rälsbussen är ju både brandgul och gul. Jag undrar om Sten Sture den yngre och Ulrika Eleonora den yngre, hade gillat hans rådhus? Det tror jag att de hade gjort och jag tror också att du gillar det gula rådhuset i den lilla trästaden vid ån på Ä och sjön på o.